Malin Berghagen tycks söka kärleken. På sin Instagram berättar hon om längtan efter den rätta. Hon skriver att hon känner sig som en drottning och vill ha sin kung. Hon fortsätter inlägget med att skriva att hon vill ha en ring på sitt finger. Och avslutar inlägget med att skriva att hon kommer stå på stranden och vänta.